Plot. Kör. 1, Nemo Rolls leder. Här kommer nummer 4, Lord Spirit. Och tar över fram som tredje häst, nummer 10, Flicka Kloster. Galopp för 9, Herakleitos F. Galopp för 2, Dracula Hornline. I första kurvan leder nummer 4, Lord Spirit. Närmast följd av nummer 1, Nemo Rolls. Tredje häst, nummer 10, Flicka Kloster. Diskvalificerade nummer 2, Dracula Hornbein, och nummer 9, Herakleitos F. 4, Lord Spirit leder, öppnar första 500 efter 1.18,8. Och det är galopp för nummer 11, Milandri. 1500 meter återstår. Leder gör favoriten 4, Lord Spirit. Närmast följd av nummer 1, Nemo Rolls 10, Flicka Kloster. Sedan följer invändigt nummer 5, Majestic Mattias, och utvändigt 7, Yankee Doodle. Sedan som sjätte häst nummer 8, Don Crow. 4, Lord Spirit, före nummer 10, Flicka Kloster. Tredje häst 1, Nemo Rolls. Första häst i andra spår 7, Yankee Doodle. Kilometertiden blev 1.17,8. Det var sista varvet. 4, Lord Spirit leder, före nummer 10, Flicka Kloster. Sedan första häst i andra spår då 7, Yankee Doodle. Invändigt sedan 1, Nemo Rolls, i andra spår 8, Don Crow. Avsluta gör 5, Majestic Mattias, som har 12, Sean Blue på utsidan. Galopperar nummer 12, Sean Blue. På sista bort till långsidan, favoriten 4, Lord Spirit, längden före nummer 10, Flicka Kloster, och 7, Yankee Doodle. I rygg där nummer 8, Don Crow. Sedan är det nummer 1, Nemo Rolls, och 5, Majestic Mattias. Drygt 500 meter återstår. Nummer 4, Lord Spirit, drar undan någon längd före 7, Yankee Doodle. Invändigt finns nummer 10, Flicka Kloster, framme som fjärde häst nummer 8, Don Crow. Nummer 4, Lord Spirit, någon längd före 7, Yankee Doodle. Sedan 10, Flicka Kloster, 8, Don Crow, hästarna är på väg in på upploppet. Nummer 4, Lord Spirit, några längder före 7, Yankee Doodle. 4, Lord Spirit. En klar ledning är 100 meter från mål. Det är nummer 4, Lord Spirit. Klar ledning på väg mot seger. Nummer 4, Lord Spirit. Kristoffer Eriksson vinner sitt andra lopp ikväll. Och nu vinner han med Lord Spirit, som tränas ut av Thomas Malmqvist. Och det var andra segern i karriären för den här fyraåringen. Grattis! Tack så då. Inga problem alls ikväll, va? Nej, man får säga det. Han är skicklig, Thomas. Man känner inte igen han från förra veckan, hästen. Vad har han ändrat för något? Han har ändrat det mesta, tror jag. Okej, så det var inga bekymmer alls. Han hoppar ju sista kurvan sist. Ja, ja, precis. Och nu hade han satt på. Han sa att jag skulle rycka norsken innan sista sväng, men det gick inte då. Det kände han var så fin, så att vi valde att inte göra det. Och det var nu tur det kanske. Han kanske var för pigg då. Snygg häst. Mycket fin häst, och det är ju bra stam igen också. Så att vi kan hoppas att han utvecklas som idag. Så har han ju fina pengar att hämta. Du har två hästar kvar och Thomas ikväll. Berakå har ju inte fått det roligaste läget precis i nästa lopp. Nej, och det kommer bli väldigt svårt för hans del därifrån. Men den andra Tamedraja har stått väl bra in i loppet, tycker jag. Tror mig på den i sista. Ja. Grattis till rubben så här långt. Tack. Kristoffer Eriksson, två segrar. Nu vinner han med Lord Spirit, tränad av Thomas Malmqvist.